vin som smakar salt. Ja, det kan säkert bli en radmask som är halt. En vårsol i november, sommar i december. Ja, det kan kort sagt bli så gott som allt. Men som man tänkt sig blir det aldrig. Som man tänkt sig blir det aldrig. Det kan bli en tropisk storm i Östersund. Ja, det kan säkert bli en tärning som är rund. Ett slagsmål utan småkor, barfota med sockor. Och alldeles nyss blir det om en stund. Men som man tänkt sig blir det aldrig. Just som man tänkt sig